Göran Fredrik Göransson, en av stålindustrins märkesmän. I mitten av 1800-talet lyckades han med en ny revolutionerande metod för stålframställning, Bessemermetoden. Under 1800-talet ökade behovet av stål dramatiskt världen över och den nya Bessemermetoden gav stora stålmängder till låga priser. Och det var här, vid Högbo bruk i Gästrikland, som det nya stålet började smidas. Snart måste Göransson utvidga. En halv mil bort, vid Sandviken, en av Storsjöns många vikar, började en stor industri och ett nytt samhälle att byggas. Tunga och omfattande transporter var ett stort problem på den här tiden. Och stålproduktionen slukade mängder av malm, träkol och kalk. Det visade sig vara bäst och billigast att frakta detta över sjön. Och den nybyggda järnvägen som ströket med stranden transporterade det färdiga stålet till hamnen i Gävle. Men en knapp mil från Sandviken fanns det ett järnbruk redan på 1600-talet. Det låg här vid Forsbacka där Storsjön rinner ut mot Bottenhavet. Det var den obegränsade vattentillgången och fallhöjden som gjorde att järnbruket byggdes just på den här platsen. Bruksarbetarna smälte och bearbetade järnet med hjälp av kraften från de stora vattenhjulen. Målad och putsad och med förnyat certifikat lämnar hon sitt vinterviste. Storsjöns stolthet, motorslupen Emma 2, är rustad för sommarens många lustturer. Numera en utflyktsbåt, mest för Sandviksbor och turister. Men för 85 år sedan, då Emma var nybyggd, ersatte hon gamla Emma som trafikerade Storsjön redan 1880 och som då fick sitt namn efter brukspatrons hustru. Båtarna gick enligt turlista till byarna runt sjön. Utom på onsdagarna då doktorn hade sin egen tur för att besöka sina patienter. Och någon kortare skolresa kunde Emma också stå till tjänst med. På lördagarna var det torgdag i Sandviken och bönderna reste in med båten för att sälja smör och ägg. Men nu är det dags för 1989 års första seglats på Storsjön. Det spänner nog för du ser vagnen står jävligt snett. Här då. Ös på. Båten blev ju ganska nedgången och 1965 gjorde sig järnverket av med den. Man skänkte den helt enkelt till Sandvikens segelsällskap. 68 då fick vi ingen passagerarcertifikat på den. Så att sen blev hon liggandes på land och var faktiskt på väg till skrot. Vi hade tagit beslutet i segelsällskapets styrelse att skrota henne. Det blev aldrig verkställt det beslutet att skicka henne till skrot. Det var närmast jag som var ansvarig för att det skulle ha blivit gjort, men jag kunde bara inte det. Jag lät henne ligga där, låg upp på land här i gamla båthamnen och så småningom så kom det då några entusiaster som det var ju lite nostalgi med det. Veckan när det är slut.
smetspö började man med i 3-4 års åldern. Och vi var ju mycket här i sjön och la mycket långrev. Det var ju gott om år. Tyvärr finns det ingen ål mer i sjön. Varför vet jag inte, om det är föroreningar som har gjort det. Det flöt ju upp kanske tonvis och de skickade ut folk då som tog reda på det där och grävde ner. Och det gjorde väl att intresset för fisket i Storsjön avtog ju en hel del. Och det där är ju någonting som är väldigt tråkigt i en sjö som är så väldigt stor tillgång till för Sandvikens kommun. Länsstyrelsen utfärdar ju restriktioner för industrierna och givetvis även för hushållsutsläppen. Sen har ju kommunen här gjort stora insatser för att försöka att få en bra, ett bra vatten i Storsjön. Sen så görs det också här stora kalkinsatser. Vi ska exempelvis nu kalka angränsande vatten här omkring Storsjön och det pågår ständigt kalkningar i tillflödena här. Nu bedömer vi att vi har tillfrisknat mycket väl och att nu har vi strängt taget inga föroreningar i sjön här. I östra Storsjön har vi ett mycket stort kräftbestånd. Och flodkräftbeståndet i Storsjön och Gavlån är kanske en av de bättre i hela landet. Jag börjar den 15 maj och så arbetar till sista september. Brovaktsjobb har jag ärvat av min makes mormor. Men själv så har jag varit 29 somrar. Många båtar som det trasslar till så upp i masterna. Och då brukar de stå på bron och så kör jag upp dem så de kommer i höjd med högsta masten. Så sticker de i det tåta som har gått sönder då. Pappa började bygga ekor här i Forsbacka omkring 1902-1903. Och det här är första modellen han gjorde. Sedan övergick han till att bygga bordna så här, tre bord istället. Och de har ju hängt med ända till långt in på 40-talet innan man slutade. Och jag fick, och min bror även var med,
och hjälpa till. Vi var 10 år bara, fick vara med och hjälpa honom. Och då hade vi 25 kronor för att bygga en eka. Och då skulle vi ha det klart. Och då tyckte många att det var dyrt i alla fall, för människorna hade ju inga pengar. Varenda människa nästan som hade möjlighet att komma ut fiskade. För att det var möjligheten att få lite mat. Statiskt hade de ju. Jag tänkte en sak, jag tänker om nutidens barn skulle få uppleva den glädje vi hade för själv. Det får de aldrig. Vi fick att ta ett sånt där björkbö i skogen och så torkade det så det var torrt och fint. Och så fick man en metro. Många hade inte 2 öre som en metro kostade. Och gubbarna, hur de resonerade med varandra. De kom hem och talade om vad de har varit, hur stora fiskar de fick och hur mycket de fick. Och så kokade han kaffe, pappa. Och jag minns, jag hade en pojk med mig, en kamrat som var lite yngre. Ja, men inte kan vi väl dricka kaffe inne på annan farbror, sa han. Då rodde han ut en bra bit ut på sjön. Och så tog han vattnet där. Det här är inte farligt, det här är riktigt vatten. Det flyter, sa han. När man åkte ut på isen på sjön här i Forsbacka på vintern och hostade, då var allt svart som sot. Det var ingen utsugning i smedan eller? Det fanns ingen i den, det fanns inte när jag började 22. Utan när man åkte hem, säger han, då var det vitt när man hostade upp. Då har man fått upp allt det man samlade under veckan. För läkaren och Marmö sa han, det är räddningen det, sa han, att ni åker ut på sjön och hostar. Det är räddningen det. Till strandens björk och arn i
viken sover säven och hela världen tiger. Vi drar oss ner till bryggan där myggen håller val. Du står och ser mot vattnet och bryggans flata hällar. En visa börjar sjunga längst inne i ditt bröst. Om sommarns veka skönhet och trolska storsjökvällar. I morgon skall den klinga med klar och frigjord röst. Och en torsdag mid förmiddag så ringer det på dörren och när jag går och öppnar så står det en karl med en stor sån här stor överrock på sig som de cyklar i och har när de är ute i jobbet på vintrarna och bönderna. Och så hade han stövlar på sig och så hade han en sån där stor mössa. Och han hade fått brev ifrån oss att vi hade tre pojkar och vi behövde ha en sommarstuga någonstans. Och nu hade vi fått reda på att han hyrde ut en sommarstuga. Och jag hade ett soppa på spisen och ugnspannkaka i ugnen. Och jag bad honom stiga på. Tänk om vi får hyra en sommarstuga. Ja, jag visste inte. Mitt hjärta slog volter. Och så bjöd vi honom att sätta sig vid bordet. Och han åt ärtsoppa och pannkaka. Och sa att det var det bästa ärtsoppan han har fått sedan hans syster levde. Och då tänkte jag, nu har han nog ätit fram den där sommarstugan för oss. Och vi åkte ut och tittade på stugan. Och vi stod och tittade på varann och tänkte, det fanns bara ett halvt tak på lagon. Men vi såg märkena där grisen hade varit. Och vi såg vad de hade haft en kalvkätte. Och vi såg vad korna hade stått på den ena sidan utav mockrännan som gick rakt igenom det. Och det var en sällsam upplevelse. Bara att åka ut och veta att det var vårt. Att vi skulle få vara där natt och dag hur vi ville, bara vi fick göra det färdigt. Och dörren var så låg, så den som är lång måste vika sig dubbel för att inte slå huvudet i kanten. Och första gången som jag kokade potatis och stekte köttbullar på den där spisen, det var någonting enastående. Då satt vi ute vid väggen mot sjön. Och där satt vi och åt. Och det var underbart. Och det är det fortfarande efter snart 40 år. Om man ska tala om hur man känner för stugan och för Storsjön. Med Storsjön med månljus och Storsjön med solnedgångar. Så är det underbaraste stället för oss som finns. Vi kan inte hitta på ett bättre smultronställe. Att åka ut när vi vill. Ligga där när vi vill. Åka hem när vi vill och känna att vi har någonting att längta tillbaka till. Det är vårt smultronställe. När jag för snart 30 år sedan kom som präst till Ovansjö så var det ju självklart och naturligt att man lärde känna rätt mycket om Ovansjös historia. Bland annat om händelser på Storsjön. På 1400-talet, när man är på väg med båt över Storsjön, också till Ovansjö kyrka ifrån Årsunda. Då var det samma församling Årsunda och Ovansjö. Och troligen hade kaplanen i Årsunda dött eller han var sjuk. Det betydde att man måste iväg med barnen som skulle döpas till Ovansjö. Och när man är på väg med en båt där på 1400-talet så blir det storm och båten kantrar och alla drunknar. Och där faddrarna flöt i land, mödrarna kunde inte vara med, men faddrarna var med. Den platsen kallade man sedan för faddersand eller fadderstrand. Och där barnen flöt i land, det kallade man för hedningasand. De var ju ännu, det var inget förklenande i det, men de var inte döpta, därför var de hedningar. Och de namnen står ännu idag på den ekonomiska kartan
och jag tror att folk använder de namnen ibland fortfarande. Katten är den mest dramatiska. Allt började ju för min del med att jag samlade mynt en gång i tiden. Och för ett antal år sedan, det var närmare bestämt 1974, jag kom på min arbetsplats. Och en arbetskamrat kommer fram till mig och säger så här, apropå mynt, såg du om Storsjöskatten? Nej, vad då, sa jag. Den här skatten skulle levereras ifrån Österfärnebo till Stockholm. Det var ju drottning Kristina då som regerade. Och då skulle man föra den alltså med häst ifrån Österfärnebo till Årsunda. Sen använde man ju vattenvägarna på den tiden. Vågorna slår väl in i båten kan hända. Och den var ju tungt lastad, den sjunker. Och de tre Österfärnebobönderna som ror båten, de drunknar. Och allt var borta. Detta väckte ett oerhört uppseende. Naturligtvis i Ovansjö och i Årsunda och Österfärnebo. Och då är det inte mindre än 23 båtar. Här, det är underligt att tänka på det, som 23 stycken båtar är ute på Storsjön och söker efter den här sjunkna skatten. Men hittar ingenting. Och år 1889 så är det en Hammarbybo som är kapten ombord på Anders Uppström. Den här båten boxerar en timmerflotte och råkar de på ett grund ute på sjön här, fastnar, och med båtshakar ska de försöka lätta på det här, och när de drar upp en båtshake så sitter det en grön slämmig bräda, en av brädorna från en av kuttingarna som hade innehållit de här många tusen mynten. Och de tittar på den där brädan, de vet ju ingenting. Och då är det några mynt inbakade i brädan. Och sedan blir det ju en oerhört dramatisk historia, därför att kapten Wiklom, han berättade det här för prosten Humles i Ovansjö, son Abraham Humles, som tar upp flera tusen mynt. Vissa av de här mynten fanns kanske bara i något enda exemplar tidigare. Och alla de här mynten fördes till Stockholm. De flesta köptes av en mynthandlare i Stockholm, men alla de dyrbara mynten fördelades på olika museer i Sverige. Och jag började på att läsa mer. Jag skrev till Riksarkivet i Stockholm och till Landsarkivet i Härnösand, Uppsala. Jag var in på Länsstyrelsen, satt i deras arkiv och tittade och hittade mer och mer. Och historien var på fängsla med mer och mer. Och jag beslöt mig för att försöka få igen den här skatten själv. Ja, jag höll på sommaren 1975, 1976, 1977, men med mycket klent resultat. Sedan gav jag väl mer eller mindre upp att forska efter myntna, utan jag började istället på att forska kring de personer kring vilka det hela hade utspelats. Och det höll jag på med fram till 1988. Och då kom jag i kontakt med en läkare på sjukhuset som hade en väldigt fin undervattenskamera. Och vi beslöt oss för att åka ut och filma det här området. Vi hittade mycket andra intressanta saker, men ingen kronoskatt från 1650. Midsommarafton, då bestämmer sig Ove Svan, Per Hedlund och jag att vi ska åka ut till grundet. Det enda jag har sett, säger Ove, det är ett gammalt ankare som sitter hårt fast mellan ett par stenar. Det är ett 1800-tals ankare. Och eftersom grundet, vattendjupet, allting stämde mot de gamla handlingarna, så visste jag att här var det. Jag dök ner på den platsen och metallsökanden skrek nästan omedelbart på en stor klump som jag då inte kunde identifiera som mynt. Och så går den av och jag behåller kanske bara några få procent av klumpens storlek i min ena hand. Resten faller till botten bland stenarna. Och när jag tittar där kvar näven så ligger det mynt där.
1889 tog man upp 2800 mynt. Det utgjorde en summa av ungefär 157 daler. Vi har tagit upp 200 mynt och det gör ungefär 3 daler. Om proportionerna stämmer lika nu som då så kommer vi att hitta ungefär 3000 mynt och utav dem ett antal större myntplåtar. Svårigheterna för oss just nu det är det att efter bara någon minut så ser vi inte ett dugg där, för att det är så tjockt slamlager på stenar och på botten och så vidare som grumlas upp så fort man rör sig. Ett annat problem det är det att genom alla kemikalieutsläpp som har varit genom åren så har det blivit en metallutfällning i botten som har gjort att sanden har blivit en hård kaka som man måste bryta sönder och naglarna och fingertopparna det försvinner nästan på en gång. Så att vi måste jobba efter andra metoder och suga bort allt slam och frigöra myntorna som ligger in under. Nu vet jag i alla fall var skatten finns. Vi behöver inte leta den mer utan skatten är återfunnen. Nu gäller det att bärga den och få upp den.